Hallå på er och välkomna till Daniel Jämför! I dagens Daniel Jämför så förvandlas jag till en liten godisrotta och ska jämföra saltlakris och sötlakris. Denna eviga fråga, det är inte helt lätt. Vi börjar med att smaka saltlakris! Okay. Sött men ändå med lite hetta. Här har vi saltlakris! Och det är sån här riktig saltrackare. Och det här är inte lätt! Smakar lite salt. Smakar lite salt. Vinnaren i dagens Daniel jämför. Salt, lakrits! Förlåt oss inse en sak. Lakrits ska ju vara salt. Vill jag ha sött kunde jag bara köpa tutti frutti typ. Så grattis! Du är en riktigt bra rackare. Men skämtar du? Då vet ju vem som vinner.